Markus Fagervall la ishockeykarriären på hyllan för att satsa allt på musiken. Och det stora genombrottet kom när Markus vann Idol 2006. Markus! Han har turnerat flitigt och nu är han ute med en ny singel. När jag har gått in för någonting, så här, nu har jag bestämt mig, nu hade jag bestämt mig för att gå med i det här. Men sen har jag svårt att starta. Då tänkte jag så här, ja men fan, det blir svingrymt att träna och göra det så bra som möjligt. Men jag suger ju på konståkning, jag vet ju det. Så här, det kommer ju gå åt helvete sen. Och jag är väl mest rädd för att skada Johanna på något vis. Nu sätter du, kom igen. Ifall jag skulle typ råka tappa henne så hon flyger bort någonstans. Ifall man ska göra ett par lyft så måste jag ju känna det att jag kan lita på honom, att han kan stå på skridskorna själv och inte känna sig ostadig. Ifall han ska lyfta upp mig då, så kan det vara lite otryggt ifall jag vet att han kan ramla när som helst. Hon är ju king på det där alltså. Jag är inte så king och jag fattar inte hur det ska vara king. På isen ser vi Markus Fagervall och Johanna Götesson. Syskon, Markus och Johanna, men det är de inte, men de är ganska lika. Det var fin skridskåkning här, det märks att Markus en gång valt mellan hockey och musik. Skär både framåt och bakåt. En pull-through. Snyggt gjord. Och här, se så mjukt och fint han lyfter upp Johanna. Och vilket djupt skär han själv gör i cirkel. Och så bilen, som det kallas. Om detta program tyckte panelen som följer. Fredrik 4,0, Lotta 4,0, Christer 3,5, Emanuel 3,0 och Britta 3,0. 18 poäng totalt. Grattis! Ni ligger etta! Ja! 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 Och du som sa att du var nervös. Jag är fruktansvärt nervös, jag vet. Det var svingrymt. Johanna var ståpeppad där innan. Hon har kört riktig rysk träning med mig länge. Det var riktigt skönt. Du måste tacka henne nu för vad hon har gjort. Ja, jag vet. Johanna, du är helt fantastiskt. Mycket bra. Men sen så också måste jag bara fråga om den här gungan ni körde när liksom ni låg på varandra. Den var ju väldigt sexig. Vad kallas den? Ja, vad är den kallas? Den heter bilen, men vi kallar den för skotern. Ja. Skotern? Check. Det var nog det osexigaste jag har hört i hela mitt liv. Berg, snälla, ta tag i den där plogen eller skotern. Ja, jag får väl göra det. Precis, jag står ju här med ispanelen. Ni får jobba från 0,5 till 6,0. Det är där ni får sätta poängen. Christer, 3,5. Mitt emellan. Och det är väldigt, väldigt bra för att vara första gången. Du är fantastiskt musikalist, Markus. Och du är, som inte så många killar är, så tidigt i en konståkningstävling koordinerad i dina armar och ben. Vad du sen har, som jag tycker är väldigt bra i tillägg, det är när du gör lyft. Så tar du in din partner och får ett gemensamt center, vilket gör det mycket lättare att lyfta upp henne än att du har luft emellan. För att då blir det svårare att bli tyngre. Nu fördelar du hennes vikt på både ben och armar. Jättefint genomfört.
pass på, varning, lite guldfisk i munnen ibland sådär. Och då ser du ner. Det kanske och där, var meningen, Christer. Det kanske var meningen, men då ser han lite ner. Och då händer det som vi precis såg. Och det behöver du inte, för du är jättebra. Tack så jättemycket, ispanelen. Vill du se Markus och Johanna på isen även nästa vecka, då ringer du 099 402 07. Eller så smsar du Markus till 72 400. Markus och Johanna!